Sonneby City Sports! De älskar det här inne. Jag vet. Ja. Tack ska ni ha. Tack snälla, hörni. Vad är din grej egentligen? Min grej är att många ägnar ju dagen åt att gå till jobb och skola och sådär. Jag är inte en av dem. Jag sportar. Jag gillar att sporta och jag försöker hitta sport i vardagen. Och i stan också, om jag förstår till det. Mitt i stan, mitt i vardagen, på gatan, bland människor som inte vet. Och kanske inte vill. Och inte vill heller, precis. För den delen. Den där stolen där du sitter i, det skulle kunna vara en sport till exempel. Jaha. Jag tar stolen, jag försöker kasta stolen så långt jag kan när du sitter i stolen. Utan att du vet om det. Ett lysande exempel. Vad har du gjort den här veckan? Det har varit derbyveckor och fotbollsallsvenskan i Stockholm. Mycket testosteron, mycket unga killar som är aggressiva. Där vill jag vara och tänja lite på gränserna. Det här låter otroligt spännande. Vi tar och tittar på det. Så här spelar du töm baren. Välj en dag när det är fotbollsderby. Hitta en bar där några supportrar sitter och super. Klä ut dig till motståndarsupporter. Gå in på baren och säg något dumt. Ju fler som jagar dig, desto högre poäng. Spring! Solna tattare! Bajen fitta! Mycket imponerande. Fruktansvärt obehagligt. Det var otroligt nära att du fick en klocka där. Ja, det är det jämnt. Det är din vardag på något sätt. Jag vill vara så här nära stryk hela tiden. Ja, vi ska kolla på en liten repris av det här när den kommer. Oj. Du, alltså det här är förstås ingenting ni ska prova där hemma. Bara förtydliga det. Prova hemma! Nej, prova. Lyssna inte på Martin, han är en dålig förebild på alla sätt och vis. Men du som idiot, vad har du för tips om man nu ska göra det? Man ska kunna ramsorna. Ja. Man ska ha rätt kläder, det vill säga fel kläder. Ja, just det. Och man behöver inte träna så mycket löpning för man kommer vara så jävla rädd så att man springer ändå. Är det någon speciell kategori som är enklare att ge sig på? Eller bättre eller sämre att ge sig på? Alltså, man vill ju ha de här killarna, kanske lite äldre fans och sådär. Det här var ju lite unga, men ja. Äldre fans, lite tjocka. Så att, som gillar sin öl. Så. Lite mer än laget, ja. Ja, visst. Vi måste ju avslutningsvis fråga, vilka håller du på egentligen? Ja. Jag är djurgårdare egentligen. Ja. Försök att vinna den där nu, Martin. Mina damer och herrar, Sonneby City Sports!